Ja, men jeg står nå på PC-en, skal vi se. Hvordan er det deg, Emilie? Hei. Hei. Det var lenge siden. Ja, det var veldig lenge siden. Typ bare et og et halvt år siden. Ja, du sang på på torget, på Statspark. Ja. Hva synes du med nå? Nå så spiller jeg på litt olika steder. Ja. På begravninger og alt for deg. Begravninger? Ja, begravninger. Ikke på min begravninger. Nei, men deg. På begravninger og på föreningsmöten och sånt. Mm. Ja, ja. Kunde tänkt att spela i sommar på i Statsparken här, eller vilket? Ja, det hade varit jättekul. Ja, den 5 maj har jag tänkt väl ha ett show. Vad vill du sjunga? Vad ska du sjunga? Har du egna låtar kanske? Det har jag faktiskt. Jag håller på att spela in egna låtar. Ja. Så egna låtar har jag och sen så har jag kan jag köra lite blandat. Kan du visa det på Facebook så får du se det kanske? Du får tid. Kan du visa det på Facebook? Ja, kan jag göra det? Kanske. Jag är så blyg med sånt där. Vad så blyg? Du är inte blyg du. Jo, eller... Nej. Det är bara det du tror. Jag tror du är den tuffaste tjejen i hela världen. Vad sa du? Jag tror den tuffaste tjejen i hela världen är dig. Du kan allt, tror jag. Ja, jag är stentun. Ja, det är det du vill, ja. Men då får du god middag, god mat har jag sagt. Vad heter du, Ronnie? Vad är det som pissar? Emily heter jag. Nej, pissar hon heter. Det här var nachotallrik. Va? Du är nachotallrik. Eller jag vill säga en sån här. Vad jobbar du med nästan när du jobbar med det här? Jobbar med att synga alltså? Du jobbar... Ja, det är det jag tjänar pengar på. Ta ett sabbatsår nu så ska jag börja plugga igen. Mm. Ta alltså kontakt med mig på Facebook då. Ja. Så ser vi det alltså. Då önskar vi dig välkommen till Arvika. Tack. Tack.